Jag heter Mikael Nyqvist. När jag var liten hoppades jag att någon från vuxenvärlden skulle förstå mig. Men istället för att prata med mig fattades beslut om mig. Och jag kände mig ensam och oförstådd. Jag fick ingen möjlighet att förändra. Och det gäller även många barn idag. Barnen får sitta på bänken och vara åskådare i sina egna liv. Det är nog nu. UNICEF vill att barnens röster ska höras. Till och med på en talande bänk. Om jag kanske hade fått så här rätt hjälp i tid så kanske det inte hade gått lika långt. Alltså alla säger att det är fel på mig. Alla. Det är ingen ursäkt att ha ADHD. De lyssnar inte på oss alls. Och liksom, alltså, våra ord betyder egentligen någonting. Barn måste få rätt att säga ifrån när deras rättigheter kränks. Lyssna på barnen UNICEFs podd Röster från bänken och skriv under på vårt krav till regeringen att barn ska ha klagorätt.